Klockstapeln här på kapellkyrkogården i Falkenberg uppfördes 1995 efter ritningar av före detta stadsarkitekten Carl Estmar. Som arkitekt arbetade han med nybyggnad i den modernistiska skolan, men ofta med vissa traditionella inslag. Carl Estmar var verksam som arkitekt med eget kontor från slutet av 1940-talet till mitten av 1960-talet. Mellan 1938 och 1962 var han även anställd på länsarkitektkontoret i Halmstad. Under perioden ritade han ett stort antal byggnader, bland annat Halmstads ishall och Sandarpshallen. Han var också lärare i byggnadsutbildning, det vill säga arkitektur för blivande byggnadsingenjörer på Tekniska gymnasiet i Halmstad. Från 1965 var han stadsarkitekt i Falkenberg, där han blev alltmer inriktad på bevarandefrågor. Liksom i andra städer var då den gamla trähusbebyggelsen starkt hotad. Att Gamla stan i Falkenberg står kvar och är så välbevarad anses till stor del vara Estmars förtjänst. Han var också initiativtagare till Falkenbergs kultur och hembygdsförening och har också tillhört styrelsen. Som person har han beskrivits som rund och pompös, exklusiv och religiös. 2002 tilldelades han Etrandalskretsens Stora hembygdspris.